stundtals var han riktigt, riktigt bra. Då är vi igång. Marcus Olsson som väntat på 9 meter till vänster centralt. Al-Khafaji räddar och det är kontringsläge som är bra där. Och det är fint infångad boll. Stötsar in den. Frände först på den där övergången. Bra rörlighet. Det blir ett skottläge då för Olsson. Och nu är han uppe i 3 mål redan. Har de tagit in Dolk på 9 meter. Precis som de gjorde i förra finalmatchen. Och då var det lyckosamt. Och det där är ett mycket fint nummer av Aspenbäck. Vad läckert utav dem. Åh, vad snyggt. Albeck. Armen är uppe. Jebsen. Ja, vad klok han är. Vilket vackert mål i Hallbäck som gör målet. Kompetens han besitter. Ja, om de inte har pratat om det inför denna matchen så är det väl tjänstefel. Ja, de får den här starten de vill ha i Kristianstad. Albin Selin gör mål igen. Aspenbäck. Inspelet är utmärkt till Månsten som jobbar in den där bollen. Jebsen. Växelspel med Hallbäck. Och så kommer Olsson igen med sitt tunga skytte. Och ännu ett mål av honom, sjunde för Marcus Olsson. Han totalt sett oavgjort i den här svenska cupfinalen. Vilken dramatik vi kommer att få här. Hammarby med replik. Och det där var ett viktigt mål. Olsson, Jebsen med det där utspelet till Frändö. Fars och gör mål. Aspenbäck stegar mot Bosic. Davidsson kommer Dolk, stegar och gör mål. Frelöfors som inte går framåt. Olsson. Jebsen. Ja, bra, bra. Jörmala Åström. Och där är de. Olsson. Han stegar själv och gör mål. 8:e målet för Marcus Olsson. 29-30. Jebsen med ett utspel. Och läge och det är mål. Och nu är återigen Kristianstad cupmästare. Om de tar lång tid på sig, Dolk på egen hand stegar. Och det är räddning därifrån Kristensen. Det är räddning därifrån Kristensen. Davidsson passar, Aspenbäck skjuter. Och det är räddning, det är dömt straff. Och 2 minutare. Vad hittar han på nu då? Martin Dolk mot Espen Kristensen. Skottet kommer. Och det är mål! Räddar alltså Kristensen nu, så är det hela över. Och han gör mål, Lindeberg. Dramatiken finns kvar. Hallbäck. Kristensen kastar ut bra. Hallbäck fångar enkelt. Och gör mål! Det är Kristianstad som vinner svenska cupen. Kristianstad vinner svenska cupen. De vinner efter skjutat straffar. Och det är total glädje som ni kan se. Ja, vilket avslut vi får på den här matchen.